reda ut det här då. Jag vet inte hur jag ska uttrycka mig. Jag har bevis och jag skulle kunna visa för vem som helst. Titta på det här. Är det här bevis nog att Klo har varit i kontakt med Olofs pappa? Och vem som helst skulle säga ja. Men jag skulle inte kunna ladda upp det här, tyvärr. På något sätt skulle jag typ kunna bevisa för er utan att visa det rakt ut. Men jag har fog för vad jag säger, annars hade jag aldrig sagt det. Och lite mitt bevis är ju att Klo själv nu har erkänt att intervjun var planerad. Det var inte som han sa. Jag satt här och redigerade min video och plötsligt ringer Olof K. Jag var inte beredd. Därför hade jag kanske dåliga frågor och sådär. Och det var ju det som var hela min poäng. Och den missar han ju när han håller på så här. Oavsett om jag kan bevisa det eller inte, så hade jag ju faktiskt rätt i att intervjun var förbestämd. Och att det inte var spontant och att du inte visste att Olof skulle höra av sig. Anledningen till att jag sa det var för att jag visste det. Hur visste jag det? För att jag har sett de här bevisen. Alltså hörni, det är ju någonting fel på den här mannen. Alltså det är omöjligt att alla hästar kan sitta i det där stallet. Alltså... Alltså Rask, att en person skriver helt random när man inte haft kontakt med den här personen på flera månader att om 5 minuter så kommer Olof ringa upp. Det är inte samma sak som att man har suttit och planerat någon form av intervju i förväg eller suttit och liksom gjort någon uppgjord intervju där jag ska hunnit skriva ner frågor och jag ska liksom, jag är team Olof nu och jag är... Alltså mannen, jag får ett meddelande 5 minuter innan han ringer upp. 5 minuter att om 5 minuter ringer Olof. Och det får jag väl antagligen för att det är ett skyddat nummer och att jag ska svara för att han har liksom en chans att ringa upp. Men vi gör så här. Jag har en deal till dig Rask. Du hatar ju mig. Hela ditt gäng hatar mig. Nu ska du få en dunderdeal. Kan du bevisa att jag har haft kontakt med Olof K's pappa så raderar jag min YouTube-kanal. Samma sak gäller dig tycker jag. Kan du inte bevisa så raderar du din. Du har inte bevisat någon poäng överhuvudtaget, jävla baronjävel. Så här. Jag hade kunnat säga... Yo, jag satt och redigerade min video. Från ingenstans får jag ett sms av Svetlana där hon säger: är det här ditt nummer? Om 5 minuter ringer Olof. Helt jävla fucking random, spontant, utan att vi haft kontakt på flera månader. Alltså jag intervjuade Svetlana när Olof kåkte in. Därav hade vi liksom en kontakt och hon hade mitt nummer. Istället så säger jag: yo, jag satt och redigerade min video så helt plötsligt ringde Olof K. För det är basically det som har hänt. Jag bara, det enda jag inte nämnde var att jag fick en förvarning om att han ringer om 5 minuter. Men det är fortfarande exakt lika spontant. Du har inte bevisat ett jävla skit. Som sagt, du och hela den här jävla sektjäveln hatar mig. Ni har guldchans. Bevisa nu att jag har pratat med Olof pappa. Och att allt det här var en planerad jävla intervju. Och jag raderar min YouTube-kanal. Och om du inte kan bevisa det här, så raderar du din jävla baronjävel. Okej, hörni, jag såg Rask svar nu. Så han kan fortfarande inte bevisa att jag har haft någon kontakt med Olofs pappa. Istället så lägger han upp någon gammal, alltså för flera månaders text där det står att jag inte har någon kontakt med Krippa. Lägger ihop den med nutid där jag gjort en fire emoji på Krippas inlägg. För hade jag vetat det jag vet idag, då så hade jag alla dagar i veckan valt Kristoffer Berg före Joakim Lindell oavsett vad. Men... det här bara prove my point. Han lägger upp det här och sen skriver att jag har alltid haft rätt om Klo innan. Så varför ska jag inte rätt om det här? Manipulation. Han vill ju bara att ni ska tro på det han säger nu. Fast han inte har något bevis. Och använder det här som något form av bevis. Liksom. Det är löjligt. Vet du vad? Jag har bestämt mig. Kommer inte besvara de här grabbarna mer. De kan sitta och ljuga bäst fan de vill. För att ni som inte ser det här eller förstår det här. Jag kan inte hjälpa er. Det är hopplöst.